Tjena, tjena. Mattias, tjena. Tackar. Mattias Tedemyr, nu idag här är vi på Intersport och du ska designa en egen t-shirt som kommer säljas i AB-shoppen. Hur är du på att designa t-shirts till den? Ja, får ju bra hjälp här. Annars hade det varit svårt, men ja, man har lite idéer och lite input så här ungefär. Sen måste man ha lite proffshjälp också. Man har aldrig gjort det innan, så det, men det är kul att testa på det faktiskt. Så själva t-shirten, då kanske det ska vara lite, inte helt så här stängd, utan lite U ska det nog vara, det tror jag. Lite större i nacken typ, eller? Ja, ja lite. Inte liksom den här varianten, strypkopplet, utan lite mer löst. Mm. Lite mindre sån också, eller? Ja, det tycker jag. Ja. Hur modemedveten är du? Ja, det är klart att man tänker på vad man sätter på sig, men jag vill ingen David Ullström eller någon sån, va? Men det är klart man tänker på vad man sätter på sig. Mm. Vi har ju sett Niklas Torp har fått fram en t-shirt uppe i Modo här med skägget. Ja. Hur tänker du kontra på det här tiden? Jag tänker inte kontra med någon... Med någon look på mig själv, så som Torp har gjort. Även om jag faktiskt respect the beard. Det gör jag faktiskt. Men ja, vi får lura lite på det. Får ju se här. Förhoppningsvis innan jul får ni gå in och köpa det. Jag vet inte om det är Intersport eller om det är HB-shoppen. Kanske bägge. Oh, ja. Teden Collection 31. Mm. Det blir bra. På någon sätt cool... Teden Collection. Hur har tankarna gått här annars då när du har... Och du har snackat med grabbarna om framtagandet av den här t-shirten? Ja, det har ju varit lite, ja, lite olika. Om man ska göra något motiv, alltså ett eget typ med mina initialer eller någonting coolt. Med en logga av något slag. Samt kanske någon, ja, någon häftig, typ, lite sliten bild har vi också pratat om på mig. Vi får se lite hur det blir. Vi ska rita upp lite skisser här, så... ska vi se vad som blir bäst. Ja, det blir spännande att se. Vi har väl svaret här om någon vecka när vi får fram den här t-shirten lagom till julförsäljningen. Det känns rätt bra ändå till den. Ja, det känns jätteroligt och det här är en erfarenhet som jag kommer lära mig av. Jag ser fram emot detta jättemycket.